alla trött på att komma hit varje dag. Alla unga snackar skit och ingenting är som det ska. Ska det vara så svårt att vara tyst och sitta still? Det är vad som gäller, ingen bryr sig vad du vill. Tyst i klassen! Sitter på platsen! Nej! Du får inte gå på toa. Först ska en, sen ska allihopa. Välkomna in, jag är så glad att ni är här. Vi skapar en positiv klassrumsatmosfär. Hur känner du dig? Mår du som jag? Jag är lite ledsen, jag har PMS idag. Ni får ha mobil och jacka på. Oj, du har keps. Låt gå. Vi har många regler som ingen kan förstå. Vi kan lägga till flera, vad vill ni föreslå? Hur vet vi när vi gör något rätt? Kan vi ändra vårt förhållningssätt? Är det något vi kan uppnå att visa för varann? Och förstå sociala band, att vi håller i vår hand en bit av varann. Relationens stil, att nå dit vi vill, där vi alla blir till. I en skola för dig och en skola för mig. Varenda jävla gång jag står och informerar så sitter det någon liten jävla skit och protesterar. Din mamma går på SOS, din farsa angiven. Spelar roll vad du gör, din framtid är skriven. Ut härifrån och hit med mobilen. Du får kvar shitting om du håller den stilen. Du ser trött ut där borta, vi får se vad du kan. Skämte lilla gubben, du får tåla lite grann. Jag hintar och hintar men ställer inga krav. Jag förstår inte varför inget arbete blir av. Alla är lika men olika ändå. Behovsprincipen litar jag mig på. Jag är så himla kluven, personlig och privat. Det här laget vet alla att min man är psykopat. Sån är jag, det är min filosofi. Att berätta för alla att jag går i terapi. Hur vet vi när vi gör något rätt? Kan vi ändra vårt förhållningssätt? Är det något vi kan uppnå att visa för varann? Och förstå sociala band, att vi håller i vår hand en bit av varann. Relationens stil, att nå dit vi vill, där vi alla blir till. I en skola för dig och en skola för mig. Jag kan leda hästen ner till vattnet, inte tvinga den att dricka. Vill du inte anstränga dig i skolan kan du sticka. Mitt klassrum är en öken, ögat i orkanen. Vad fan är det för fel på den dåliga läroplanen? Jag förstår inte varför de kallar mig för Hitler. Alla jävla öknar, ibland är det fittler. Tycker du att jag är hård för att jag sätter ner i foten? Försvinn med min klass och bara hands off, fuck off. Jag kräver ingenting, ni får göra vad ni vill. Jag förstår inte varför ni inte sitter still. Men det skär i mig när ni inte når era mål. Om ni bara jobbar bra får ni godis i min skål. 1, 2, 3, 4. Varför alla sena? Ingen är ju här. Det är okej, för det är sådär när man är en tonåring med olika besvär. Vet vi när vi gör något rätt? Kan vi ändra vårt förhållningssätt? Är det något vi kan uppnå att visa för varann? Och förstå sociala band, att vi håller i vår hand en bit av varann. Relationens stil, att nå